Och vi har cirka 100 meter kvar till start. 50 meter. Och där lämnar start. Det är nummer 3 Borja Diamond som öppnar bäst. Invändigt där finns också 2 Vital. Så är det nummer 4 Cash Only och 5 East Hero. 7 Östens Scoop har galopperat. Första kurvan leder nummer 3 Borja Diamond, närmast följd av nummer 2 Vital. Sedan 4 Cash Only. Utvändigt där nummer 6 Shannon Box. Sedan följer 5 East Hero med favoriten 1 Kahal Kuse på utsidan. Där bakom är det nummer 9 Esteban Boko. 2 Vital tar över ledningen samtidigt som vi når första 500 meterna efter en 16,3. 2 varv från mål leder 2 Vital. Då är favoriten 1 Kahal Kuse på gång via tredje spår. Första häst i andra spår är nummer 6 Shannon Box i rygg på ledan 3 Borja Diamond. Sedan följer 4 Cash Only och nummer 9 Esteban Boko. 2 Vital, 6 Shannon Box i tredje spår nummer 1 Kahal Kuse. Rygg på ledaren nummer 3 Borja Diamond. Allt jämt avancemang då favoriten nummer 1 Kahal Kuse som nu är på väg mot ledningen samtidigt som första 1000 har öppnats efter en 17,0. Drygt 1500 meter kvar. Nu leder favoriten 1 Kahal Kuse före nummer 2 Vital. Första häst i andra spår i 6 Shannon Box. Invändigt där finns nummer 3 Borja Diamond. Den i fjärde par invändigt 4 Cash Only har på utsidan 9 Esteban Boko. I rygg där nummer 10 Ulrika Heines. Nummer 1, Kahal Kuse, drar undan nu någon längd före 2 Vital och 6 Shannon Box. Men lite som tredje häst, nummer 3 Borja Diamond. Vi börjar strax sista varvet. Leder gör favoriten 1 Kahal Kuse. Några längder ner till 2 Vital, 6 Shannon Box. Sedan är det 3 Borja Diamond, 9 Esteban Boko, 4 Cash Only, 10 Ulrika Heines. Invändigt sedan finns nummer 5 East Hero i andra spår 7 Östens Scoop. Där bakom nummer 8 Valens Gary och så avslutar nummer 11 Sensei Jakt. På sista bortre långsidan nummer 1 Kahal Kuse har öppnat upp en stor ledning nu till 2 Vital och 6 Shannon Box. 2000 meter efter en 16,2. Drygt 500 meter kvar. Strax in i sista kurvan, favoriten nummer 1 Kahal Kuse i en stor ledning. Andra häst 6 Shannon Box, då kommer nummer 10 Ulrika Heines via tredje spår. Nummer 1 Kahal Kuse, långt före nummer 10 Ulrika Heines som nu är framme som andra häst. Drygt 200 meter kvar, strax in i upploppet. Nummer 1 Kahal Kuse, några längder före nummer 10 Ulrika Heines. Men det är nummer 1 Kahal Kuse. Klar ledning före nummer 10 Ulrika Heines. Drygt 100 meter kvar. Nummer 1 Kahal Kuse före nummer 10 Ulrika Heines. Nummer 1 Kahal Kuse. Fick vi en överlägsen vinnare i kvällens andra race. Kahal Kuse och Ludvig Collini, grattis. Tack så mycket. Ludde med ena benet i Frankrike redan, va? Ja, jag sticker ikväll. Jag sticker nog här. Jag har bara ett möte med en hästägare en 10 minuter kväll, så sticka. Mm, och det blir spännande. Nu är uppladdningen sista inför Prix d'Amérique på söndag. Ja, jag kunde ner och köra jobb med de hästar som startar på söndag. Och det är Quick Fix och det är Dante Boko och Mosaic Face och lite sådana. Så att det känns tryggast om jag har känt på dem i sista jobbet. Och mosaiken är allt väl med? Ja, alla rapporterna går i dörr att han mår hur bra som helst och kommer få sina sista finslipade intervaller nere vid stranden imorgon. Så får vi hoppas att det räcker. Mm, verkligen. Kahal Kuse, är det något att åka med, du? Ja, det är en jäkla häst alltså. En gång är ingen gång, men 2 gånger på detta viset. Och sen idag känner jag mig helt trygg bakom honom. Han skiftar ju far med. Han är otroligt bussig häst och han försöker hjälpa till och göra sitt jobb. Och jag är faktiskt smått imponerad på ollan alltså. Förstår det. Stort grattis till det här och framförallt stort lycka till nu på söndag. Tack så mycket, tack. Kuse, ja, det är ju Roland Johansson det som döper sina hästar 3. Grattis Roland. Ja, tack så mycket. Vad är historien bakom den här? Jo, det är faktiskt så här att vi skulle betäcka med
vad heter han, Wood, fransmannen där. Quickwood kanske? Quickwood, nej inte Quickwood utan morfan till den här Skipion. Jaha, okej, okej. Okay, okay. Men han var så jävla dyr så vi tänkte vi tar Skipion istället. Skipion, det var väl ett sånt där montémonster var det inte? Ja, precis. Ja, så att så det var bra. Det här ser bra ut nu ju. Ja. Det har tagit lite tid men nu kommer det. Nu kommer det, ja. Ja, jag har kommit till rätta händer också. Okej. Okay. Stort grattis! Tack ska du ha. Ludvig Hållini, Cahal QC, vi hade vinnaren i kvällens andra race. Nu sticker Ludvig till Frankrike.